Igår morse kom pressmeddelandet som kanske förändrade mitt liv. Tommy Nilsson har bytt karriär, han är svartsminkad, har massa jättesvarta kläder och kallar sig Black. Det var då jag tänkte, nej, jag tänker bli det absolut första fanet. Så det jag har lagt hela dagen på idag, det är att styra upp en intervju. Nu är jag på ett hotell, jag står i ett badrum. Jag tänker, han måste liksom känna igen sig i mig när vi möts. Så att jag bättrar på här, lägger på lite mer sån här svart kajal som han också jobbar med. Och nu ska jag träffa honom. Jag ska träffa honom. Hans första fan, Blacks första fan. Jag har med mitt autografblock, jag är på hotellet. Åh herregud, är han inte här? Black! Black! Hallå! Men du är Tommy Nilsson. Vem trodde du att det var? Jag trodde det var Black. Vem är det? Nu får du sluta, var är allt ditt smink? Nej, men det finns ingen Black. Det finns ingen Black, det finns bara en Tommy Nilsson. Varför har du gjort allt det här? Ja, jag kommer med en ny skiva. Den kanske kan köpa sen. Det är därför jag gjort det här. Men en hel kampanj har du gått igenom för att bara bli Tommy Nilsson i slutändan? Ja, lite krångligt kanske, men så är det. Men allting hänger på skivan, inte på att chokladen var så fantastiskt god, den här som du då lanserar på något sätt. Chokladen är fantastiskt god. Det är det som gör att jag skriver så bra låtar nu. Du har gått runt på chokladen. Jag är grabben med choklad i, kanske man kan säga. Mm. Ja, det kan man kanske säga. Men vad kommer du säga nu till, det är då jag och jag antar att det är en handfull andra stora Black-fans här ute då senaste dygnet. Vad säger du till alla oss? Ja, I'll be Black. Men jag har hört då att det finns faktiskt några som ville boka in Black för konserter här. Ja, det finns det faktiskt. Men de kanske kan boka Tommy Nilsson istället. Det är en fantastisk artist faktiskt. Men Tommy Nilsson kommer komma helt osminkad? Det kan jag inte lova. Har du smink hemma? Min flickvän har, så jag kanske kan låna. Men du ångrar inte det här upptåget som du faktiskt har dragit igång? Du vet, Twitterstormar och massa artiklar och alla har snackat om det. Just nu när jag står och pratar med dig så nej, det gör jag faktiskt inte. Det har varit en otroligt rolig, konstig resa i 24 timmar. Och jag tror att jag har fått många att skratta och det var målet med det hela. Och du har också skrattat. Skrattade du igår när du satt och läste alla de här Twitter-inläggen? Ja, för det mesta gjorde jag det faktiskt. Men du blir aldrig ledsen? Nej, det blir jag inte. Folk får tycka vad de vill och det har de alltid gjort om mig och kommer alltid göra. Så det är som det är. Men den här skivan kommer inte vara mörk alls? Det får du vänta och se. Och den släpps om 2 månader? Ja, i slutet på maj. Mm. Spännande. Jag tänkte avsluta och fråga om jag kunde få en autograf av dig. Absolut. Vem vill du ska skriva på? Ja, alltså den du känner att du verkligen är, tänker jag. Jag var inte på där, nej. Och var jag nervös nu? Tack så hemskt mycket. Tack Tommy, lycka till. Tack själv. Ät inte för mycket choklad. Nej. Tack, hej. Han skrev ett Spindelmannen. Det är ju ingen utav dem. Den här kommer jag aldrig få betalt för om jag försöker ställa den på blocket sen. Det var helt misslyckat. Jag får byta om till någon vitt Lucia-nattlinne nu och skaffa mig en helt ny idol, antar jag. Det var kul att träffa honom.